jag har inte tänkt så mycket på att jag har kommit så långt. Utan nu när jag tänker efter så har det varit flera hundra som har sökt. Kanske till och med flera tusen. Och jag är liksom en av de åtta som är bäst i hela Sverige på talang. Tycker du på den röda? Det är helt otroligt. Bum, bum, bum. Det är många som känner igen mig. Det har blivit några autografer. Det är kul, men det är lite ovant. Jag hatar såna uppgångar! Min högsta dröm med musiken är att få resa runt i världen. Om man har som dröm att göra 10 plattor, då kanske man i alla fall gör 5. Än om man har som dröm att göra 1, då kanske man bara gör en singel. Om jag inte vinner så har jag ju ändå fått visa vad jag kan och så att det är klart att jag vill vinna, men jag har lika stor chans som alla andra, så man vet inte. Ja, Sara, jag glömmer bort att det är jag som ska prata. Ja, det är någonting med dig som får mig att börja gråta. Och det är inte för att jag mår dålig på något sätt, utan det är för att du är så fantastiskt fin och din röst är så fantastiskt fin. Och jag tror att det är många där hemma i tv-sofforna som håller med mig just nu och kommer rösta på dig. Ja, Sara, förra gången förstod du inte vad jag sa, det förstår jag att du inte gjorde. Jag såg reprisen. Men vad jag skulle säga då, det var att till och med Tobbe Blom, som inte kan ett jävla skit om det här med musik alltså, tyckte du var bra. Och det var precis det jag skulle säga. Och det tycker jag tycker att du är fortfarande lika bra. Och jag hoppas att Tobbe hänger med här på detta. Sara, jag misstänker på allvar att den här veckan så är det du som tar hem Sveriges genom tidernas största veckopeng.